Ja men tja välkomna välkommen till Albys. Jag vill tacka så mycket för att ni gör reklam för mig ute på Flashback. Ja, soptippen på nätet. Eller vad det nu man ska uttrycka sig. Men det där att en grupp människor ska hålla på och snacka dynga, baktala. Det har jag inte riktigt förstått. Alltså jag vill veta vad har jag gjort det för någonting. Eftersom det ska vara typ den jargongen där ute. Jag har förstått, är man med i leken får man leka en tåla. Men ja, då stå, står det så här, någon som heter Jerry då, Cotton. Vem är budbilschauffören Sven som leker kock? Jag leker inte kock, jag är inte kock. Jag visar bara en del av min vardag. Lite middagstips också. Det känns ungefär som att ni har skapat en Q&A och ni har egna svar på frågorna. Kom direkt till mig istället så ska vi ta en Q&A över alla era problem ni har med mig. Eh, hans flesta reaktioner eller kreationer är något en eller fixa. Vilket jävla skitsnack säger jag. Eh, Jari, ställ dig själv framför kameran och eh, leverera. i Ska vi se om du är dugg mycket bättre. Blir lätt irriterad. Eh, sen har vi då här. Eh, jag behöver inte nämna alla namnen, för ni ser ju själv på skärmen. Eh, påminner om en annan svensk youtuberkock som jag tyvärr glömt namnet och hävdar att han jobbar i då på Michelin restaurang. Eh, ja, så där. Det vet vi vem syfta på. Det är inte snällt. Det är säkert Andreas kök ni snackar om. En schysst kille. Han, jag har vi annan här som gillar carbonara-burgaren och taco pizzan Att ta Fanta den vita kebabsåsen är också ganska udda. Eh, och att dryga ut köttfärssåsen med en halv lite vatten var också en bra idé. Ja, det, det funkar. Ja, det där med Fanta kebabsåsen har funnits alltid, så det är ingenting som jag har kommit på. Så ni behöver inte be mig ursäkt för att ni eh, Eh, en bonus med Sven att han verkar vara lett, eh, lika lättstött som självaste med matgeek. Kritiken är icke välkommen. Alltså med skitsnack och sånt. Det är inte välkommet alltså. Att eh, hålla på att hacka. Alltså jag måste liksom få förklara mig på något sätt alltså. Det, nej, det är låg nivå. Vi ska rulla vidare här och se. Det finns säkert mer. Jag, jag, alltså, det, Flashback det, det är och maffians sida, ingenting annat. Ni får mig, jag ska egentligen inte be om ursäkt för sånt. Ja, men det är bra att det finns ett bollplank där ute. Jag har fått x antal nya prenumeranter tack vare att ni har gjort reklam för min kanal där ute och eh, tycker då att det är så satans jävla dåligt så att det är enligt somliga där ute Det är tragiskt, men ändå sant. Ja, vad ska man säga? Hacka? parka på den som ligger ner? Vad ska man säga? Släng mig under bussen? Det gör ingenting. Men eh, att eh, ni, ni ska sitta på en sida och eh, ha en konversation om mig och andra ur deras kanaler. Vilka, alltså vilka dåliga människor vi är, alltså, hur dåligt det är, alltså, vilken nivå vi lagar mat på. Ni gör inte ett dugg bättre själv. Jag kan, kan garantera att ni levererar inte ett dugg bättre. Så, det där med att skippa det där skitsnacket vilken nivå och eh, så att eh, folk är lättstötta. Jag blir irriterad bara. Mm, -hmm. Jaha. Ja, nej men. Äh, snackar ni på mer där ute så, äh, det, he, hela den här tråden den kommer upp äh, som ett klipp. Så det är inget konstigt med det alltså. Så alla kan få vara med och läsa om mina tittare som är intresserade. Ja, ja, vad säger man? Ni har hållit på ett par års tid där ute. Jerry, jag är inte kränkt. Blocka frist. Alltså, Jerry, har du blivit blockad så vill jag veta det. Och eh, jag tycker faktiskt att du kan få krypa fram. Vill du göra ett klipp ihop med mig så är du hjärtligt välkommen. Så ska vi nog kunna göra. Vi kan ta det över streamingtjänst sådär. Som alltså, vi har då sitter på varsitt håll i landet. Och jag har utrustning för det. Vi kan köra via Skype då så kan vi då, vi kan ha en vlogg, vi kan, vi kan vlogga ihopa, sitta och prata om livsmening och varför du tycker så illa om just mig och alla andra. Skitaktigt. Ja, det fanns inte mer än tre hela sidor så vad ska jag säga? Patetiskt. Flashback ja. Stället dit alla går när de ska få veta saker och ting som eh, vi snackar skit om andra. Ja det var allt. Nu har jag fått avreagerat mig lite grann på er och jag tycker att det är så otroligt. Ja, det var någon som viskade i mitt öra. Jag fick ett litet eh, Messenger meddelande att eh, det var ett jävla tugg om mig där ute och jag tänkte det här måste jag kolla upp. Jag gör ett klipp på det och det har jag gjort nu och det känns tio gånger bättre. så. Tack än en gång för att ni kollar på min kanal, även ni på Flashback, att ni kollar på min kanal, att ni har så så roligt åt mig där ute, att ni kan hålla på och diskutera, ni får gärna skriva hur mycket ni vill, det bekommer inte ett jävla dugg ska ni veta. Det finns flera ute säkert som ni vill hacka på det, av de som, jag tror säkert finns trådar på hur många som helst. Så jag hoppas än en gång att jag gör just er dag där ute, speciellt till er på Flashback. Så ses vi i ett kommande klipp, jag lovar er, så får ni ha det. Tja!